Det är ett tungt liv jag för. Den här tegelstenen, den bär jag med mig bara för att jag aldrig orkar kasta bort den. Jag har fått övergå till mittbena också, annars ramlar huvudet på snusen. Det bästa beviset på min klenhet, det är i alla fall att förr i världen, när jag var stark och frisk, då kunde jag utan vidare göra så här. Det skulle jag aldrig orka nu.